Vi är fastighetsbolaget som tillåter oss själva att ha en samhällsförbättrande strävan. Till hjälp har vi våra fastigheter. Vi har interiörer, exteriörer, miljöer och personal. Vi har innovativa idéer. Vi har den diskreta detaljen i kontorets fönsterbräde och det stora penseldraget skolor. Vi har vår grundtanke. Att äga, förvalta och utveckla fastigheter på ett sätt som bidrar till ett bättre samhälle.